Nej, det där är så jävla dåligt. Ja, Kidney, kidney, full kidney, level, kidney, full level. kidney. Okej. Hjälp mig med damage. Kan du blanka? Kan du blanka? Ah, kan blanka, blanka, blanka. Där, kom den. Dada, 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 dada. Nice. CS, eller jag shapear bara. Hur sätter de kan? Shapea, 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 shapea. Oh, Aj, fuck. fitta. Jag vet inte vad vi gör. Döda pet. Gå bara på honom, gå bara på honom. Det är det enda sättet vi kan vinna på just nu. Han ser som mig. Kicka. Ja. Bara sug. Kom igen. Jag har absolut ingenting. För bara wand. Vi kan inte resetta liksom. Det... Nej, GG. Oh, nice, de säkrar sin. No, what the fuck? Get Varför gjorde rid han of. det? Jag vet inte. Oh, what the fuck? Kom igen då. Döda han. Tornadon! Döda han. Oh, get rid of.